Hej och välkommen till BRIS och Barnens hjälptelefon. Hit kan du ringa helt anonymt och samtalet kan handla om vad som helst. Det är gratis och det syns inte på telefonräkningen att du har ringt. Är detta en busringning? Var snäll och lägg på. Ja, det är egentligen de som tar kontakt med oss vill prata om allt möjligt. Allt från något positivt som man vill berätta. Kanske har man lyckats få prov eller till de barn som får väldigt illa med psykisk, fysisk misshandel, sexuella övergrepp. Och det kan vara allt möjligt däremellan. Ja, och det är en bra fråga. För det är just det som en hel del säger till oss att men på BRIS ni bara prata. Och då tänker vi genom att bara prata, genom att bemöta barn med samtal, att bara prata gör man en skillnad för barn. Att man lyssnar på dem, att man hjälper dem att sätta ord på sina tankar, på sina känslor, på det som händer. Och det måste man göra för att kunna komma vidare. Och att man ger dem möjlighet, man förmedlar hopp, man ger dem information. Och man bekräftar dem på något sätt. Och det är kanske det man gör, det är en liten skillnad man gör för barn. Vi får många samtal som handlar om mobbing. Vi får rätt många samtal som handlar om mobbing. Så sen är det svårt för mig att säga om det är vanligt. Men i vår verksamhet är det många som vill prata om mobbing. Det är många som har det svårt i skolan med kompisarna. Mm. Ja, det är just det med först att det är gratis för att det ska vara en möjlighet för barn och för alla att ringa. Om man skulle behöva betala då blir det inte på något sätt rättvist. Alla får inte samma rättigheter, eller hur? Och sen det med att man inte, det ska inte synas i den är anonymitet, att man kan ringa till BRIS och är anonym utan att berätta vem man är en styrka. Det är många barn som tar kontakt med oss just för att de är anonyma. De berättar saker för BRIS som de inte berättar för andra. De vågar börja prata om vissa saker som de inte vågar annars. Av massor med olika anledningar. De vågar ställa vissa frågor som de inte vågar annars. Så den här anonymiteten är så viktig. Och det är många barn som tar kontakt med oss just för att de kan vara anonyma. Vi har bland annat en kampanj med de där idolkort. Nu har jag inte med mig här. Men det är kändisar. Kort på kändisar när de var i 12-13 års ålder. De berättar att de också haft ett bekymmer. Att de har kanske varit mobbade, eller att de har varit blyga, eller att de haft någon... Jag tänker på Kim Andersson som var på de sista idolkort. Kim Andersson är han som är handbollsspelare. Och han har haft föräldrar som har druckit. Kim var oftast ensam ut på gården med sin boll när han var liten. För in i lägenheten drack hans föräldrar sprit och bråkade. Idag är han inte ensam med bollen längre, utan en stark högernia i KIF Köpenhamn. Och han har blivit utnämnd till årets handbollsspelare 3 gånger. Berättar han lite om det och sen berättar han om att genom att prata har han fått hjälp. Och sen är det lite information om BRIS. Och de där idolkorten de delas ut till alla 5- eller 6-år i alla skolor i Sverige. Och det är ett sätt för oss att sprida kunskap om BRIS. BRIS startade 1971, så det är ett tag sedan. Och det startade efter att en liten flicka blivit misshandlad till döds av sin styvpappa. Och då tänkte man att så kan det inte vara. Den här styvpappan, han egentligen sa att han ville hjälpa sin lilla flicka. Hon kissade i sängen och han tyckte inte att det var så bra att hon kissade i sängen. Så han ville hjälpa henne att sluta kissa i sängen och han misshandlade henne till döds.